Uppgift nummer 4, jag ska bara visa. Så. Grafen till en andragradsfunktion har maximipunkten 0,4. Grafen går igenom punkten 2,0. Ange en tredje punkt på grafen. Ska vi titta? Jag har min graf här, GeoGebra. Så 0,4, det måste vara i den där punkten. X är 0, så 4 är i. Och sen jag har en till punkt som är 2,0. Den säger att den är maximipunkten. Den här är maximipunkten. Det vill säga att min symmetrilinje ligger i y-axeln. Så min symmetrilinje som fungerar som spegel. Så jag har en spegelbild här. Lika långt ifrån spegel då. Så det är två steg bakåt spegel. Så här, om man skriver svaret på den frågan. Den tredje punkten måste vara negativ 2 och 0.